God afton, det här är Aktuellt, måndagen den 19 maj. En man i 70-årsåldern slogs idag ihjäl och minst 6 personer skadades när en man i 30-årsåldern utan förvarning började svinga ett mindre järnspett mot förbipasserande utanför tunnelbanestationen Åkeshov i västra Stockholm. Mannen, som är känd av polisen sedan tidigare, greps senare. De skadade fördes till sjukhus med bland annat krosskador mot huvud, armar och bål.